Ja, då är vi uppe på Himmelfjäll hos Frida Hansdotter då, och ska färdigställa det sista i huset här då. Vi har lite små pyssel kvar i kök och lite små ventilationsgrejer då, koppla in pannor och sådana saker. Så att det känns ju väldigt bra att det börjar bli klart här nu. Det har ju blivit väldigt fint här i huset också. Så jag personligen är väldigt nöjd med det. Jag ska själv bygga sommarstuga om 2 år och det kommer nog att bli den här panelen. Sen är ju bastun också väldigt fin här med den fjällutsikten. Den är ju svårslagen.